Jag tänkte vi ska prata om en bank som är noterad i Europa, i Schweiz. Kan vi titta på Financial Times? Du är ju the man of the hour, så det är roligt att ha dig här i studion. Financial Times skriver stort om att CVA har gått in i UBS förstås. Aktivisten. 1,2 miljarder euro. Stora pengar, 13,3 miljarder kronor får jag det till. Berätta om affären. UBS kände till. UBS tog över Credit Suisse för 3-4 månader sedan. Va? Och det är så att vi har ju en ordentlig bankbevakning. Vi har varit rätt aktiva i banksektorn. Jätteposition i Nordea som gått fantastiskt bra. Jag skulle nog bedöma att vi har bästa bankanalysteamet och någon investerare i världen. Men den här affären skedde som byggde på att UBS tog över Credit Suisse för 3 miljarder schweizerfranc, och Credit Suisse hade ett bokvärde på 47 miljarder. Så sa vi så här att det här måste vi nog lägga alla våra bankresurser på för att se om inte det här är en fantastisk möjlighet. För nu är det stökigt, en sån här affär, stökigt, mycket omstrukturering och så vidare. Det brukar betyda att ingen annan investerare vågar ge sig in, och ingen analytiker vågar ta en position i bolaget. Så för oss är det ett perfekt tillfälle att göra en analys, och om vi ser en attraktivt att gå in i bolaget till en billig penning. Så vi har analyserat det här bolaget ordentligt, och vår enkla bedömning är att bolaget har en oerhört låg nedsida. Jag skulle nästan säga att det går inte att förlora pengar på den här investeringen. Däremot så tror jag nog att det finns en förutsättning för att dubbla den här kursen på 2 års sikt. Och vår målsättning är Morgan Stanley. Morgan Stanley har gjort om sig från att vara en investment bank till en wealth manager. Man har bytt roller lite grann i strukturen. Morgan Stanley värderas mot sitt tangible book value. Bokvärde justerat för goodwill. Det är 2,2. UBS ligger på 1,2. Och vi ser ingen som helst anledning till att inte UBS bör kunna tjäna åtminstone lika mycket pengar som Morgan Stanley. Och därmed då så borde UBS kunna stänga det här värderingsgapet, vilket innebär då en dubblering av kursen i UBS. Nu vill jag backa bandet och ta om hela resonemanget i uppspelkat. Jag tror det var mer än några månader sedan, jag tror det var i somras, för somras som det small. Först i amerikanska nischbanker och sen i Credit Suisse. Hade ni tittat på UBS innan? Hade ni börjat köpa innan? Jo, eller? Vi tittar på hela banksektorn. UBS har vi följt löpande genom åren, men vi har inte känt att det har varit en riktig trigger. Men just när den här affären skedde så tänkte vi att nu måste vi titta in. För det här kan erbjuda, där är nog en unik möjlighet att ta en position i det här bolaget. Du beskriver det som en riskfri affär. Grundvärderingen på UBS är otroligt låg. UBS är en wealth manager. Det är inte en traditionell bank, utan en wealth manager är inte lika kapitaltung. Och sen har den sköna underliggande tillväxten i wealth manager som är 2 gånger BNP ungefär. Och UBS är då, om man tar utanför USA, så är UBS 3-4 gånger så stor som nästa konkurrent. Så att det är en dominant wealth manager som värderas som en traditionell europeisk bank, vilket är en gigantisk felvärdering. Och det tycker jag är ett väldigt intressant resonemang. Men innan jag kommer dit så måste man... Det är svårsmält för mig att man köper Credit Suisse som var en problembank ändå i någon bemärkelse. Det måste vara en ganska lång sammanfogningsprocess med vissa risker att det smäller eller att man har fått dåliga deals på köpet. Ja, men man fick väldigt mycket garantier också i den här affären, vilket tog bort nästan hela nedsidan. Så att affären gjordes på med attraktiva villkor, och sen är det så att vi har självklart träffat nyckelpersoner, UBS ordförande, vd och en del divisionschefer, och vår bedömning är att kvaliteten är väldigt bra, och att det finns väldigt stark commitment på att driva igenom den här integrationen så fort som möjligt och också stänga värdegapet. För inom UBS så är ju Morgan Stanley målbilden, och vi har känt att det finns en väldigt stark commitment att stänga det här gapet. UBS ordförande är ju Colm Kelleher, och han var runner-up för att bli vd i Morgan Stanley.
Han har en lång karriär, 30-35 år inom Morgan Stanley, så han kan den banken utan innan. Sista tråkfråga då, innan vi går vidare. Jag tänker på IT-systemen, sätta ihop två stora bankers IT-system. Är det bara jag som håller på och ser hinder och problem jo, i den här? Men det är självklart alltid en utmaning, va? Men vi känner att det är görbart och vi tror att man kommer lyckas med det. Apropå geografi då, vi pratade ju om att bolag på Wall Street har en värdering, i delar av Europa har man en annan. Hur är det att vara bank i Schweiz jämfört med att vara bank på Wall Street? Skulle UBS skulle vilja flytta den till Wall Street? Nej, men jag tror inte att det ska vara nödvändigt, va? Utan UBS styrka är ju... Man är självklart stark i USA också, men man har en väldigt stark position utanför USA. Och den svenska marknaden brukar kunna värdera bolag. Vi har Julius Baer till exempel, som är betydligt, betydligt högre värderade, som är en wealth manager, som ligger också på en värderingsnivå då, som är mer än dubbelt upp jämfört med UBS. Så jag ser inget behov av att flytta UBS för att få upp värderingen, utan det bör kunna ske utan listflytt. Men det låter, i grund och botten låter det som att allt du behöver göra är ingenting och marknaden kommer förstå att UBS ska värderas som kapitalförvaltare. Du går igenom en gigantisk integrationsprocess här. Men du sparar ju, jag tror man har sagt, jag kommer inte ihåg exakt, jag tror att 10 miljarder schweizerfranc i cost savings, vilket är rätt mycket. Jag har beskrivit dig som aktivist flera gånger redan i programmet. När du gick in i ABB så hade du en tydlig förändringsagenda. Mm. Har du det i UBS eller är man redan på gång med det du vill se? Nej, men man är... Lyckas man med integrationen och tar ut de effekter som finns i integrationen, då bör man komma upp på en lönsamhetsnivå som vi bedömer över 20% på return on tangible equity. Och hamnar man där, vilket vi tror att man bör göra, man kan till och med komma en bra bit över det, då stänger man gapet till Morgan Stanley och man dubblar kursen på UBS. Och vår bedömning av det vi ser i UBS nu är att man kommer lyckas med det här.